Den 8 augusti 2015 så ringer Johanna Möller till larmcentralen och säger att hennes make Aki är försvunnen. Väl på plats så hittade man Aki på en meters djup i sjön. Hur kunde Aki, en god simmare, drunkna på en meters djup? Polisen ser det som en olycka och inreder ingen utredning. 4 dagar senare så ringer Johanna Möller sitt försäkringsbolag och kräver ut sin makes livsförsäkring på 2 miljoner kronor. Försäkringsbolaget känner doften av något suspekt. I juli 2016 lämnar de över sin egen undersökning till polisen och hävdar att drunkningen faktiskt kan vara ett mord. Undersökningen läggs ändå ner, men ett år senare, vid samma sommarstuga där Johanna Möllers make plötsligt går bort, händer något som kommer att göra Akis bortgång intressant för polisen igen. Och göra denna historia till en av de mest omtalade fallen i svensk kriminalhistoria. En kvinna ringer till SOS Alarm och säger att hon har blivit knivhuggen och hennes man har mördats. Jag har ett hål i kinden och i bröstet. Det är som på en skräckfilm, säger hon till operatören medan hon kämpar för att hålla sitt medvetande. Den 64-åriga kvinnan är Johanna Möllers mamma. Och det här är början på en berättelse som handlar om mord, pengar och svartsjuka. Det här är historien om Arboga kvinnan, Johanna Möller. Vad är det som gör att det har blivit så otroligt uppmärksammat? Med största sannolikhet så har hon ju då mördat först sin make. Och nu sen ger hon sig på föräldrarna ett år senare och samma brottsplats. Ska vi köra det där då? Rullar vi eller? Rullar. Är vi redo? Fan, det är sjukt jävla historia det här alltså. Okej, nu kör vi. Sommarstugan. I det här avsnittet så kommer vi att gå igenom ganska övergripande vad som hände vid den röda sommarstugan i Arboga. Och jag vill bara vara extra tydlig med att alla detaljer och händelser kommer inte tas upp då det här bara är en minidokumentär. Johanna Möller och Aki Pasila träffades på nätet 2011 och flyttade kort därpå ihop. Efter 3 år som par så gifte de sig i december 2014. Men redan tidigt så anade anhöriga att något inte stod rätt till i relationen. Johanna Möllers mamma har berättat att det gick att skära med en kniv i luften när man kom hem till dem. Det dröjde bara en månad in i äktenskapet innan en ny livsförsäkring tecknades på Aki Pasila. Försäkringen tecknades till maxbeloppet och uppgick till 2,5 miljoner kronor. Den här försäkringen ska ha tecknats hos försäkringsbolaget If via Johanna Möllers mailadress utan Pasilas vetskap. Mailet påstods vara skickat av Pasila men undertecknades endast med förkortningen MVH. I augusti 2015 hittas Aki död på grunt vatten i Hjälmen. Fallet avskrevs till en början som en olycka. Men efter påtryckningar från försäkringsbolaget beslutar åklagare att inleda en förundersökning om misstänkt mord. Försäkringsbolaget fattade misstankar när Johanna Möller bara 4 dagar efter makens död begärde ut pengarna. I deras utredning kan man läsa att de tog kontakt med Aki Pasilas närstående för att skapa sig en klarare bild av omständigheterna kring försäkringens tecknande. När en person på If kontaktar familjen och visar mejlen för familjen så blir de säkra på sin sak. Aki har inte skrivit det här. Och de blir ännu mer säkra när en IT-tekniker bekräftar att försäkringen tecknats från en IP-adress i Eskilstuna där Möller bodde. Vid en tidpunkt då Aki Pasila befunnit sig i Stockholm. Spontant så låter det som att Aki åkt hemifrån och åkt till Stockholm. Johanna Möller har varit kvar ensam hemma i Eskilstuna. Där hon har snickrat ihop det här mejlet och skickat det till If. Det är väldigt suspekt där. Försäkringskassan är i alla fall säkra på sin sak. Hon kommer inte få några pengar utbetalt. Men utredningen från polisens sida läggs ner och det ska gå hela 3 år innan Akis död blir intressant för polisen igen. För den här historien börjar och slutar på en ödslig plats utanför Arboga vid sjön Hjälmaren. Föräldrarna.
Klockan 11 på kvällen, nästan exakt ett år senare, får polisens larmcentral ett samtal från exakt samma sommarstuga. Den här gången är det Johanna Möllers mamma som ringer. Vad heter du? Mitt namn är Kristin Möller. Hej. Du, jag ringer från Granviden här i Våga. Mm. Och jag är allvarligt skadad. Och min man ligger död i sängen. Vad är det som har hänt? Jag vet inte. Jag blöder. Har ni... Du måste komma på en gång. Hon har precis blivit knivhuggen med totalt 24 hugg. Blodig från håret ner till tårna. Poliserna som anländer till platsen parkerar ett par hundra meter bort från huset och går sedan fram med dragna vapen. De tittar in genom fönstret och där sitter hon, naken i en fåtölj. Hon berättar för poliserna att hon tror att hennes man ligger mördad på övervåningen i sängen. Poliserna går upp på övervåningen och där ligger han död i sängen. Hon överlever mirakulöst. Och i ambulansen frågar personalen om hon har några fiender. Då svarar hon att det har varit väldigt rörigt mellan henne och dottern, Johanna Möller. Och att dottern jobbat på ett asylboende och att det kan vara någon därifrån. I rättegången så berättar hon om kvällen. Kan du beskriva ditt sinnestillstånd i övrigt vid det här tillfället? Ja, första omgången så... kände jag bara att det var så härligt att ligga där. Det var varmt, det var väl blodigt och blött. Och sen vet jag inte hur många gånger jag liksom somnade om och vaknade till. Och jag var så trött så jag orkade liksom inte tänka tanken att jag skulle göra någonting. Utan jag ville bara somna. Men efter, ja det är väl någon instinkt man har att man måste på något sätt göra någonting. Så att Jag såg ju nästan ingenting, för jag hade ju en fraktur på ögonbotten, så jag hade hela ögat fullt med blod. Det var som en blodbubbla här och det andra. Ja, jag såg suddigt och jag var inte alls som jag ska. Men jag tog mig väl i alla fall upp där och jag vet inte hur länge jag hade legat i sängen, men det var nog ganska länge kändes det som. Till en början så misstänks kvinnan själv för mordet på sin make. Hon upplever det hela som fruktansvärt. Men några dagar senare så avskriver man misstankarna och polisens utredare börjar istället rikta sina blickar mot parets dotter Johanna Möller och hennes dåvarande pojkvän Mohammad Rajabi. Och för att förstå allt det här så måste vi backa bandet. Flyktingboendet. Mohammad Rajabi, som är född och uppvuxen i Afghanistan, kom till Sverige som en del av den stora flyktvågen under andra halvan utav 2015. Han hamnade då på det flyktingboende som startade och bedrevs i Arboga av just Johanna Möller. Totalt så sökte 162 000 människor asyl i Sverige under den här perioden. Och många såg det här som sin stora chans att tjäna stora pengar genom att erbjuda asylboenden till flyktingarna. Johanna Möller, som är utbildad socionom, drev ett sånt här boende och verksamheten gick riktigt, riktigt bra. Men efter ett tag så började saker och ting hända på boendet. Johanna Möller misstänks ha tvingat flyktingpojkar till sex och missbrukat sin roll som chef för boendet. Och en kväll under julen 2015 blev Rajabi sjuk och fick läggas in på sjukhus. Dagen därpå så erbjöd Möller honom vid två tillfällen att bo hemma hos henne. Något som han först tackade nej till. Men när han fick frågan en andra gång så sa han ja. I förhör så har Mohammad Rajabi uppgett att han redan den första kvällen hos Johanna Möller inleder en sexuell relation med henne. Enligt Mohammad så ska Johanna ha sagt att han kunde sova i hennes säng. Efter det här så lever Rajabi och Möller tillsammans. Och de gifter sig. Samtidigt så uppmanas han av Möllers ena dotter och mamma att lämna relationen. Det här är väldigt intressant tycker jag. Att både hennes mamma och hennes dotter säger till honom att det här är inte en bra människa. Jag tycker inte du borde vara med den här människan. Det är väldigt mycket red flags.
om både hennes dotter och hennes mamma har den bilden av henne. Deras förhållande ledde dock till att sprickan mellan Johanna Möller och hennes föräldrar och familj växte. Och till slut så bestämde de sig för att strypa pengarflödet till Johanna. Och det var så att dottern skulle få ärva så lite pengar som möjligt. Här blir det också väldigt tydligt att hela relationen är väldigt skev. Och att mamman väljer att strypa pengarflödet till Johanna för att hon ska få så lite arv som möjligt tyder också på att det är mycket här som förmodligen är knas. Åldersskillnaden var väldigt stor. Johanna var 41 och Mohammed, han var bara 18 år gammal. Mohammed har berättat för tingsrätten hur Johanna Möller krävde att båda ska dö. Och att han skulle utföra mordet om han ville fortsätta leva den dyra livsstilen som de levde. För Johanna Möller levde ett väldigt lyxigt liv, långt över sina tillgångar. Och strypningen av pengar från sina föräldrar innebar en stor ekonomisk katastrof. För enligt Johanna så klev Mohammed direkt upp från gatan till gräddhyllan. Han fick en svensk kvinna som skulle gifta sig med honom. Han får leva lyxlivet med märkeskläder, hotell, åka till Smögen, champagne och hennes visakort. I ett vittnesmål så förklarar han att han först vägrade. Men till slut så lät han sig övertalas till att utföra dådet. Kvällen den 3 augusti så kör han sin firmabil till föräldrarnas sommarstuga utanför Arboga. När de är framme så ger Johanna Rajabi som sitter i passagerarsätet en kniv. Han går sen in i huset och begår det här fruktansvärda dådet. Och så lämnar han Göran Möller död och hustrun Anki Möller svårskadad. Innan han återvänder till bilen och Johanna Möller. Och det är jag nog. Jag kanske skulle ha blivit sondmatad för resten av mitt liv om det hade gått tillräckligt illa. Eller suttit i en rullstol någonstans på något hem. Men jag hade någon ängel där uppe som skyddade mig, tror jag. Jag får väl vara tacksam att jag är i livet. Det andra är ju en bisak. 13 dagar efter attacken så greps Johanna Möller och Mohammed Rajavi misstänkta för att ligga bakom dådet. Johanna Möller lämnade 9 olika versioner om vad hon gjorde den kvällen. Bland annat att hon var hemma i lägenheten, träffade en vapenhandlare för att skydda sig själv, sålde sex, köpte läsk vid en bensinstation och så vidare och så vidare. De förnekade anklagelserna under förhören och släpptes den 19 augusti eftersom att bevisen inte var tillräckliga för en häktning. Efteråt har det diskuterats om polisen medvetet valde att frige paret av taktiska skäl. För när de var ute i det fria igen så hade polisen placerat en sändare i deras bil och i Johanna Möllers bostad. Du vet att vi måste neka aldrig. Vi måste neka, förstår du? Så fort vi har gift oss, då kan vi dra utomlands, förstår du? Ja. Oh my god. Värsta kriminella. Kort därefter åker Johanna till Thailand på semester med sina barn. Mohammed, han åker till Norge. En vecka senare möts de upp på ett hotell i Norge. Som även det är avlyssnat. Och där grips de för andra gången tack vare polisens avlyssningar och en påbörjad förundersökning kring Aki Pasilas död. Fallet rubriceras inte längre som en olycka, utan som ett mord. De är nu på sannolika skäl misstänkta för mord och mordförsök på Johannas föräldrar. Och för er som inte vet det så är det den starkaste misstankegraden. Bevisen. Det var inte förrän sommaren därpå, då Johanna Möllers pappa hittades knivhuggen till döds och hennes mamma hittades svårt skadad i samma sommarstuga, som makens död började undersökas närmare. I samband med det här öppnades Aki Pasilas grav upp och man genomförde en obduktion av kroppen. Den nya obduktionen skulle visa sig ge nya bevis. Det fanns kiselalger i Akis lungor och de stämde inte överens med alghalterna i vattnet i Hjälmaren. Aki måste då alltså ha mördats på en annan plats än den sjön han låg i. Polisen började bli mer och mer säkra på hur det här kunde ha gått till. Bevisen blev allt tydligare och likaså motiven.
Johanna blir mer desperat och fäller krokben på sig själv när hon hela tiden ändrar sin historia. Efter flera månader i förhör så klarar Mohammad inte att ljuga längre. När han fick höra att Johanna gjorde vad som helst för att komma ut i det fria och att hon började anklaga sina barn för mordet, så blev det droppen för honom. Han ville ändra sin berättelse. Han ville tala sanning. Han kände nu att hon hade gått för långt. Han erkände mordet på Johannas pappa och mordförsöket på mamma. Och han berättade att det var tillsammans med Johanna som han utförde det. Och att det inte var någon annan person som var med på det. Bara han och Johanna Möller. Men samtidigt som Mohammed erkänner så fortsätter Johanna att ge olika versioner på vart hon skulle varit den här kvällen. Hon fortsätter att neka och trots kontaktförbud så försöker hon fortfarande nå ut till sin familj med hjälp av lappar och brev. Hon erbjuder vakter massa pengar för att lämna lappar till Mohammed i häktet. Men det här slog tillbaka rejält. För alla de här lapparna och alla de här breven upptäcktes och kunde användas emot henne. Vilket gjorde polisens jobb mycket, mycket lättare. Vad har du att säga om det här? Det är bara ord. Jag har inte velat tro att det är Mohammed som har gjort det här. Jag kan fortfarande inte förstå om det är han som har gjort det här. Genom att gömma meddelanden i lypsyl, pennor och gömda utrymmen så hamnade hon ännu mer i skottgluggen för att se ut och vara skyldig. Och under förhöret så avslöjar pojkvännen händelseförloppet under mordnatten. De kör bil från Eskilstuna den kvällen. Och han är helt ovetande som vart de är på väg. Tills de kommer till Arboga. Under färden så märker han att Johanna Möller har med sig en kniv som hon har lindat in i en tröja och ett par handskar. När de kommer nära sommarstugan så stannar de bilen och Johanna ger honom kniven. Hon uppmanar honom till att mörda hennes föräldrar. Han säger nej flera gånger om, men påverkad av droger så ger han sig till slut. Han stannar och väntar i några minuter när han märker att lamporna fortfarande är tända i sommarstugan. Först när den sista lampan slocknar så tar han sig in. Smygandes tar han sig upp för trappen. Och han stannar utanför sovrumsdörren. Han väntar tills det blir helt tyst. Och sen går han in och utför den brutala attacken som Johanna Möller bett honom att göra. Den 8 maj 2017 så inleds rättegången mot Mohammad Rajabi och Johanna Möller. De första dagarna ägnas åt Johannas exman, Aki Pasila. Åklagaren presenterar olika teorier. För den dagen som Aki mister livet så har han och Johanna handlat en hel del mat och alkohol. Men det fanns ingenting kvar i stugan dagen efter. Åklagaren påstår då att Johanna, Aki och deras barn inte var de enda som var i stugan den dagen, utan att det fanns fler personer involverade. Och med största sannolikhet så var Akis bortgång absolut ingen olycka. Man misstänker att motivet kunde vara att Johanna hade ont om pengar och det drev henne till att begå brotten mot Aki och hennes föräldrar som hon stod åtalad för. Det finns ju liksom väldigt tydliga ekonomiska motiv här. Allt ifrån att hennes föräldrar klipper pengaflödet till att hon tecknar en livsförsäkring på hennes man som hon 4 dagar senare ringer för att casha in på. Det ser ju väldigt dåligt ut. Så det råder alltså inga tvivel om att Johanna Möller ville se sin dåvarande make död. Hon ska ha vid flera tidigare tillfällen försökt att få andra människor att mörda honom. Tingsrätten begärde att en rättspsykiatrisk utredning skulle genomföras innan Möller och Rajabi skulle få sina straff. Men efter långa utredningar så slog verket fast att ingen av dem lider av någon allvarlig psykisk störning. Beskedet innebar att båda kan dömas till fängelse för sina handlingar. Mohammeds ålder blev också en viktig del i vilket straff han skulle kunna få. För när han kom till Sverige så uppgav han att han skulle varit född 1998. Men när han åtalas för mordet på flickvännens pappa och mordförsök på flickvännens mamma så hävdar åklagarsidan att han var 25 år gammal. Flera ålderskontroller görs och Rättsmedicinsverket kan inte fastställa om han är över 21 år gammal. Och varför det här blev intressant är för att om man är under 21 då kan man inte få längsta straffet som är livstid. Och eftersom att de inte kunde bevisa att han var över 21 så kunde han alltså därför inte få livstid för de här dåden. För man måste vara 21 år gammal för att dömas till livstid i Sverige. Möllers mamma, som överlevde mordförsöket i sommarstugan, hördes i rättegångens fjärde dag. Hon vittnade om mordkvällen och vägrade då möta sin dotter öga mot öga i rätten.
Jag älskar min dotter. Men jag kommer aldrig kunna förlåta henne. Aldrig någonsin för det hon har gjort. Jag har förlorat min familj, berättar hon. När Anki berättar om natten som hon blev överfallen av Mohammed brister det för honom. Och sen vaknar jag utav att det var någon som armbågade mig så här, trodde jag. På knä. Och då ser jag någon sitta gränsle vid Göran, för då ligger han inte som man ligger i en säng, utan han ligger längs med huvudgaveln. Det är till innan så fort jag reser på mig så frågar Göran, vad gör du för någonting? Och han svarar inte. Och sen fortsätter det, och någon som är på mig hela tiden, och jag håller upp armarna för huvudet. Och det slutar inte. Jag tänker, nu har han blivit tokig i huvudet, så man, vad håller han på med? Och sen är det väl någonting som händer med mig som gör att jag svimmar av. Till slut så frikänner Svea hovrätt Johanna Möller för anstiftan till mord på sin exmake Aki Paasila. Bevisen räckte helt enkelt inte för att utesluta att han faktiskt drunknade i Hjälmaren av en olyckshändelse. Det fanns liksom ingen teknisk bevisning som till exempel DNA. Det här innebär också att hon frikändes från grovt bedrägeribrott i samband med att livsförsäkringen skulle betalas ut. Tingsrätten dömer Johanna Möller till livstidsfängelse för mord och mordförsök på sina föräldrar. Och Mohammed Rajabi, som ännu inte fyllt 21 vid tidpunkten för dådet, döms till 14 års fängelse. Vilket var maxstraffet för någon som var i hans ålder. Breven. Johanna Möller hävdar än idag att hon är oskyldig, trots starka bevis. Hon har vid flera tillfällen försökt hävda sin oskuld genom att skicka brev till bland annat Aftonbladet. I brevet så går hon till hårt angrepp mot sin egen familj. Min mamma, min syster och min äldsta dotter har brutalt huggit mig i ryggen och ljugit i rättegången. Hon har dessutom skickat ett handskrivet brev till Joakim Lundell, där hon frågar om han kan producera en film om hennes liv och på det sättet visa världen att hon skulle vara oskyldig. Så fort Jocke såg Johanna Möllers namn på brevet visste han att det var Arboga kvinnan som hade kontaktat honom. I brevet så står det: "Hej Joakim, jag heter Johanna Möller och är oskyldigt dömd för mord." Hon skriver att hon vill att Lundell ska göra en spelfilm om hennes liv som oskyldigt dömd för mord. Och att han ska kontakta hennes dotter för att diskutera manus. Men Jocke var självklart inte intresserad. Det här är ett av de mest omtalade fallen i svensk kriminalhistoria. Flera kända utredare, däribland Leif G.W. Persson, har gått ut hårt i media och kritiserat polisens arbete kring fallet. G.W. menar att om utredningen kring Aki Paasilas död hade skötts på rätt sätt, så hade Johanna Möllers pappa levt idag. Hade man bara med maken, den rättsliga slutsatsen är att man inte kan utesluta att hennes make ett år innan fadern blir mördad och mamman utsatt för ett mordförsök, att han hade drunknat på samma ställe, det här huset nere vid Hjälmar. Hade man bara skött den utredningen som man skulle, så är jag övertygad om att pappan hade levt idag och att det andra aldrig hade hänt. Men nu misskötte man det och då fick det de här konsekvenserna. Men det finns ju heller ingen mening med att spekulera i det nu. Idag så är de dömda. Johanna på livstid och Mohammed på 14 år. Det här är en oerhört tragisk historia och en väldigt skev historia att berätta så här. För att jag får ju bilder i huvudet när jag läser det här manuset. Jag ser ju framför mig den här jävla stugan. Jag ser framför mig hur de sitter i någon sleten jävla bil. Och hon ger honom den här kniven. Och han sitter bäng i passagerarsätet. Och vill inte göra det, men är hjärntvättad av den här kvinnan. Det som blir så skevt i det här, det är att det är två människor som har mist livet på ganska brutala sätt. På grund av pengar. På grund av pengar, svartsjuka och liksom, det är så jävla så här, det är så skeva motiv på något sätt. När i en sån här relation börjar man värdera pengar över sin egen familj? På den nivån att man är beredd att döda dem. Jag fattar inte. Allt det här, det är så jävla skevt. Jag vill veta vad ni tycker. Vad har ni för tankar, teorier? Lämna allting i kommentarerna. Vi läser som vanligt alla kommentarer. Och det är där vi kommer att avrunda dagens video. Det här var historien om Arboga kvinnan Johanna Möller. Vi ses i nästa video.